17 december Nissen och den förtrollade vinterskogen Den 17 december vaknade byn till en ovanlig syn. Över natten hade den vanligtvis lugna vinterskogen förvandlats till ett förtrollat landskap. Träden skimrade i olika nyanser av blått och grönt och snön glittrade som om den var strödd med diamantstoft. Nils, byns nisse, kände genast att detta var ett arbete av kraftfull magi. Nyfiken och lite orolig tog Nils sin likta och begav sig in i skogen för att undersöka. När han vandrade genom det förtrollade landskapet, mötte han varelser han aldrig sett förut, snötroll som lekte i gläntorna, isfåglar som sjöng kristallklara melodier och snövargar som lyste i månskenet. I mitten av skogen fann han källan till förtrollningen, en gammal, glittrande brunn omgiven av lysande stenar. Brunnens vatten var klart som kristall och från dess djup strömmade den magi som förvandlat skogen. Vid brunnen stod en gammal trollkvinna, klädd i en mantel av snö och is. Hon berättade för Nils att hon var skogens väktare och hade framkallat förtrollningen för att skydda skogen från en förestående fara. Nils lyssnade uppmärksamt och erbjöd sin hjälp. Trollkvinnan nickade och förklarade att faran kom från en gammal förbannelse som hotade att förgöra skogen och dess invånare. För att bryta förbannelsen behövde de samla tre förtrollade föremål gömda i skogen. Tillsammans gav sig Nils och trollkvinnan ut på ett äventyr genom den förtrollade skogen. De fann de förtrollade föremålen, en glittrande sten, en evig snöflinga och en gren av det äldsta trädet. Varje föremål var skyddat av gåtor och prövningar, men Nils visdom och trollkvinnans magi ledde dem genom utmaningarna. När de samlade de tre föremålen och återvände till brunnen, använde trollkvinnan dem för att utföra en uråldrig ritual. Nils såg i förundran när en virvel av ljus och färger omringade dem och kände hur den kalla luften fylldes av värme och ljus. Förbannelsen bröts och skogen återgick till sitt normala, men fortfarande magiska tillstånd. Träden glittrade inte längre i overkliga färger, men den djupa magin i skogen var tydligare än någonsin. Trollkvinnan tackade Nils för hans hjälp och lovade att alltid vaka över skogen och dess invånare. Nils, nu tillbaka i byn berättade för byborna om sitt äventyr och de under han hade bevittnat. Denna dag lärde sig Nils och byborna att magi och under finns runt omkring dem, och att ibland krävs det bara en nisse och en trollkvinna för att rädda en värld. Med hjärtat fyllt av värme och en själ berikad av äventyret, såg Nils fram emot resten av december, fylld av förväntan om vad mer magi som kunde vänta.